det finns i sjön. Det är ju ett spännande kortspel. Man ska ta upp ett kort, så ska man leta efter maken till det kortet så man kan få ett par. Och det är inte det lättaste, för att det kan ju finnas precis var som helst i den här ölen. Men jag börjar. Alltså morsan, vem snackar du med? Ja, det är ju bra. Sitter man och pratar för sig själv får man väldigt bra svar. Och det är en klöver. Inte kommer jag ihåg vad jag är heller. Hej! Hej! Atelier alla. Jag skulle få kallelse. Jag har dåligt hjärta. Ja, då kommer kallelsen ska du se. Men doktorn sa att det var bråttom. Ja, men du får ha lite tålamod. Man tar alltid tid. Det tar några veckor, sen kommer den. Och du får ursäkta mig, jag har lite annat att göra. Kära, så lång tid skulle det inte ta. Varför står det ingenting i journalen? Han har varit med Kerstin Strandberg i Blekinge. Det kan ha varit när datorn kraschade. Men du ringde? Ja, absolut. Se vad den där remissen har tagit vägen. De vet inte heller något. Alltså vad håller ni på med? Sätt inte att mamma vill göra hjälp nu! Men spring och hämta läkare! Hämta Pettersson. Ett ögonblick han kommer. Han kommer. Jag tror att det är bra om man får sätta sig ner och få lite vatten. Så det ser inte